Halli hallå allihopa och välkommen tillbaka till Super Mario Wonder här på kanalen med Stärsäkt i oss en annan voj. Blutti. Det var du som, jag fick inte gå utan dig. Va? Jag fick inte gå utan dig. Jaha. Tydligen. Så vi körde en bana här nyss. Här nyss där här det nyss. Blev lite pluttiplutt kan man här säga. Här nyss. Här nyss. Det blev väldigt mycket pluttande. Här nyss. Här nyss. Ursäkta mig men. Åh. Oh. Oh. Någon är här för att rädda dig! Kom igen! Åh, vi pluttar! Plutti. Ja, det är samma låt igen, let's go! Nu är det single player, single plutt! Ja, nu, ta den där grejen bara så. Det är single plutt! Single plutt? Okej, det är single plutt som gäller, let's go! Single plutt! Okej! Okay, det var inte så mycket mer plutt. Det var... Åh, ni har räddat oss på pluttar. Halli, hallå! Vi är räddade! Jajamän. Vi kom hit för att rädda er. Det var det vi var här prinsen för. Prinsen har visat sitt kungliga frö för oss. Åh, oh, wow! The Royal Seed! Fantastiskt. Det här var som inte riktigt en bana med en liten tour, måste jag säga. Yes! Kungligt frö! De har verkligen gjort det här. Det här kunde de haft en avslutning på förra banan, känns det som, däremot. Men, ja. Men nej. Nej. Nej, men absolut. Men ja, men nej. Ja, men nej. Ja, men ja. All right. Allihopa, skynda nu. Kom, följ med mig, ska du få äta gott. Vi ska få äta. Om Luigi och Mario lämnar slottet med sitt femte Royal Seed. Nu ska vi äta lussebullar. Ja, nu ska vi äta lussebullar och kaster. Rädda blomkungariket för tusan bröd. Tala om lussekatter. Har du käkat hamburgare med lussekatter som bröd? Nej. Är det en grej? Jag vet inte. Det lät ju... Jag har sett att folk har gjort det. Jaha. Alltså typ saffransbröd. Ja. Alltså man slicer en lussekatt och så har man det som bröd. Alltså det lät hamburger. Ju... Som att det kanske inte gifte sig jättebra. Ja, men det är som ganska satt ändå. Okay. Så tänker lite grann som sådär briochebröd. Och sen så kan man ju komplettera det med kanske lite picklad rödlök för att få lite syra. Alltså, det menar... Det låter ju inte äckligt. Precis. Det låter ju spännande. Det är något att fundera på. Skriv i kommentarsfältet. Har du käkat en hamburgare med lussekattsbröd? det lät spännande. Det kanske man ska göra en grej av. Lusseburgaren! Det kanske jag gör en video på det. Eller så kanske man går på den mörka varianten, Luciferburgare. Luciferburgare? Ah. Har ni gjort en burgare på Lucifer? Swing! Ja! Åh, hurra! Poppis! Oh, Royal Seed. Royal Deluxe. Ett kungligt frö. Då så, men du, då är vi på väg hitåt och det är någon småbanor här och så går vi till att det här är en ny grej, tror jag. Boosting spin jump. Okej. Det här är svårighetsgrad en stjärna. Ja, men det är för att introducera en ny power-up. While I'm in there, press R och extra help. Okej. Okay. Wee! Ah. Oj. Oh. Wee! Ah. I see. Oh god. Oj, oj, oj. Nej. Teamwork makes a dream work. Okej, vänta, då blir jag stor. Nej. Okej, det är lugnt. Det är lugnt, jag får en till. Vänta du, vi är stor. Ja, jag är stor. Nej. Jag kan rädda dig, fort hoppa. Nästa väg. Nej, okej. Ja, men han går för långt ifrån. Men vet du vad som är bra? Jag får till. Du får till. Jag blir stor. Han är lite kort i rocken. Oj. Jag tog mig hit i alla fall. Man kanske tar sig dit. Jag är lite för hit. Nej, jag kan inte. Jag trodde det skulle vara en till grej. Men nej, kolla vad jag flyger. Det var jättefint. Vilken trullut. Ja, jag vänder ryggen till. Du vänder ryggen till. Ja, vänder ryggen till. Ah. Jag vänder ryggen till. Det är som när jag inte tar flaggan. Jag bara, jag skäms. Stå på belägg. Det får vara. Alltså, jag orkar inte mer än mer. För tusan. Ska alltid vara på det sättet. All right. Då har vi en till. Den sista aktiva badgen, tror jag. Ja. Do you wanna wear it? No. Just nu har vi grappling. Vi kan byta. Nej, men har vi grappling nu? Ja, men, har vi inte den här duttedutten? Vi kan kolla. Sonar, eller vad heter det? Ja, men det kanske vi har, ja.
Vi går och byta här. Vad ska vi ha för någon då? Det finns 9 olika. Oh. Vilken tycker du om? Vilken vill du ha? Jag vet inte. Ta den vanliga. Den där. Det där är den vanliga. Ja, wall climb. Så den är vår standard. Men ja, blir det problem, då byter vi. Man har som bara accepterat att man har den. Wow, okej. Okay, jag höll på att hoppa ner. Men sen så, det ska vi inte göra. Nej. Vi ska hämta någonting. Oh, halli, hallå. Nej, men. Nej. Här kan du få... Här kan du få mat. Kan jag... Nej, det där går inte sönder. Man vill komma åt... Ja, det är powerblocket vi ska ha här, ser du. Varför ska vi ha ett powerblock dit bort, tror jag? För det var en sån här... Ett frö. Jaha, nu är jag fel. Du åker hit nu. Vi är här. Oh! Vi går hitåt. Oh. Men vill vi ta det där powerblocket och gå vidare? Men det måste, ja, förmodligen. Jag ska kolla om det är någonting här när jag får bara. Lite osäker på mig. Nej, okej. Okay. Nej, men då kanske vi ska samtidigt gå tillbaka. För där borta är det ju en... här borta är det ju en de där grabbarna. Ja. Och det jag hoppas på är att man ska kunna falla ner här kanske. Eller så kanske man bara skulle ställa sig på den här. Det skulle man definitivt göra. Det var det sämsta. Man skulle bara ställa sig där. Ja, visst. Ser du? Det här når man inte riktigt. Här vill man också upp dit upp på något sätt. Åh, det där. Nej, jag hade inte tillräckligt med fart. Men jag kan fixa tillräckligt med fart. Jag tror det. Nej, det går inte. Ja, jag tror det blir svårt. Kan man lägga ner den här? Jag ska pröva. Ibland kan man lägga ner den här. Det kan man. Jag har ingen fart. Jag måste ha fart först. Ja, men du måste lägga den lite längre ut. Ja, okej. Okay. Kolla nu. Kolla nu. Yeah! Let's go. Det där var... Ja, det är A+ på det där. Det är A+. Nu. Nämen. Lite rör. Ja, det kommer tillbaka hit. Ja, oh, det blir så rörigt. Oh, ta spring. Yes. Spring hit. Det finns väl någonting här, va? Där är nej. Spring tillbaka. Okej, japp, amen. Tack. Single player spel. Let's go. Jag hoppar ner här. Jag tror man smittar av varandra med den här stjärnkraften. Ja, vi kom. Nej, hit vi skulle komma upp från andra. Det här, hit kom vi där bortifrån. Så. Det var därifrån vi... Ja. Ja, nej, men det är lugnt. Nej, jag är fast där borta. Ja, men det var någonting. Okej! Plutti, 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 plutti. Mm. Han provar detta. Åh, det är den power. Ta den. Okej, där går här. Nej, jag smittar dig när man tar i varandra med den här. Ah, du har smittat dig. Med din lilla kraft. Här kan du åka ner. Om man kanske... Ta den där! Det är värt det. Här då? Jag tror det här bara är... Jag tror den bara är vägen. Så, vi springer. Ta den där. Man ska använda den. Man kan använda grabben här. Använd the grab. Hallå, kom fram då, det är fjant. Och kolla Bowser i bakgrunden. Holy moly, jag såg inte vad det är. Ja, vänta, jag gör så här. Jag står här. Nej, stopp. Stopp, please. Stop it nu. De här stressar mig jättemycket. Åh nej. Nej, men vad? Ibland så kollar jag fel. Ibland blir det bara så. Ibland kollar jag lite fel. Ibland blir det lite utta. Oj! Oj! Oops. Oj, han har käkat chili. Det har han definitivt gjort. Käka chili. Kan man gå in här? Nej, kan man inte göra. Det blir... Pow! Ah, vänta, vi får en till. Let's go! Oh! Joho! Snyggt. Wonderful. Vilken avslutning. Oj. Jag känner mig som en vinnare. Vinneli, vinnela.
Vi missade en förbaskat. Men vart då? Jag vet inte. Förmodligen någon där odödlighetsgrejen. Jag lyfter på hatten. Alltid ska det vara någonting. Ja, men det var säkert någonting. Eller uppenbarligen var det någonting. Ja, det var ganska tydligt. Jag tyckte det gick bra. Ja, vad har vi här då? 15 stycken. Ja, och det är för att komma till sist. Spelunking! Oh, gör det? Ja, vi kör spelunking. Wiggler race! Nu ska vi springa. Spring eller spring. Är du redo för att springa? Ja, jag ska spelunka hit och spelunka dit. Du ska se på andra bullar. Ta den där. Den där grejen. Den tar jag. Så. Den tog det. Bra. Nu springer vi. Och... tjuvstart! Au. Han tjuvstartar. Inte okej. Ja. Åh nej. Nej, jag hoppar in den också. Jag tror att vi är lite för snabba på våra eget bästa. Vi är för snabba. Det är det som är grejen. Vi är för snabba på vårt eget bästa. Vi är för bra. Vi är för bra på det här. Too good. Åh nej. Okej, du är för bra. Åh nej. Fortsätt springa. Lämna mig. Just leave me. Det är lugnt. Nej, men hur kan han vara så... Han är ju så... Inte bara att mina ben är kortare, han har flera ben. Ja, han har många fler. Okay. Inte okej. Okay. Han har rullgriller på sig också. Kort rocken. Oh, yes. Oj. Stopp. Nej du. Det är så tight. Stopp. Stopp, sa jag. Oj, jag kommer här. Nej. Jag är inte ett spöke längre. Oj. Wow. Det var nära. Det där var tight, hörru du. Det där var nära. Då förra vi gjorde den här, då låg vi lite före, men nu... Ja. Ja, han blev snabbare. Men han var lika glad ändå. Ja, tur. Jag är lika glad jag för det, för jag har fler fötter än dig. Kör, lalalala. Ja, vi får faktiskt starta den när man vill gå dit. Men det är inte dit vi ska. Nej, det är inte dit vi ska. Vi har en... vi vann! Vi är så nära. Så här, då ska vi in här först. Här är en KO Arena. Petal Medal. Är du redo på en till KO? Jag är redo. Men sen ska vi in i lavavärlden. Lavavärlden? Som är den näst sista världen, tror jag. Mr. Lava Lava. Mr. Lava Lava. Det ska vara elefantos, tror jag. Ja, jag vill vara... Elefantos. Den. Och sen vill jag vara den. Wow. Och så vill jag vara den. Nej. Det är för vi kör båda på med elefantos. Oh. Du får smaka snabel på min... Nej! Tusan! Förbaskat! Är det där vi ska... Eller de vi ska ta? Ja, vi ska ta dem här. Vi delar. Tonk. Två kvar. Det är en kvar hit. Där är den. Är du grabben? Nu ligger du riset till. Boink. Jag vill ju vara snabel. Snabel. Snabel, snabel, snabel. Jag vill ju vara snabel. Nej, jag vill ha elefanten som har en snabel. Plonk, plonk. Ja. Plonk. Ska du ta en paus? Okej, vänta. Så. Det var ju svårt. Vänta, förlåt. Ja, men för all del. Strunta mig. Jag tror detta tar de här. Boom. Boom, pow. Tick, tick, boom. Tick, tick. Det var en del. Det var bara tre den här. Bonus. Ja, där är ju storgaparna. Ja, jag har ett sånt gap. Kolla på mitt gap. Jag ska äta dig med all min kraft. Ah. I get it. Undrar om man får sån här... Eller kanske en gäspning? Varför så säger jag så mun, tror du? Ja, kanske gäspar. Det kan vara gäspande. Får inte sova ordentligt. Let's go! Wee! We did it. We took all of them. You got the wonder seed. Yay. Very nice. Very cool. Yes. Ja, det här är fantastiskt. Yeah. Vilken grej. Ja, vi går in här också. Se vad som händer. Hallå där. Wonderseed. Wonderseedades. Underbart är fru. Magma bog. Oh, magma. Mm. A deep magma bog. Yes. Very nice.
Är det Baby Bao? Det här är varmt och skönt. Älskar det här stället. Magma go boom! Boom, boom. Magma go boom, boom. Boom, boom. All right. Wow. Hela vägen nu. Deep magma bocco. Magma bocco. Åh, här är magma. Åh, här är det trevligt och varmt och skönt och så vidare och så vidare. Och jättekul. Det är poplins. De bränns upp här. Så därför ska jag hålla hoppa in i hatten på dig igen. Just det. Varmt och skönt. Deep Magma Bog Observatory 1. Den här banorna känns som de som är bara, varför, va? Varför ge, eller, var det inte? Jag tror att det ska vara en... Tror du bara att det var en gubbe som ska ge en så på de andra ställena? All right. Ja, nej, okej, det var det. Det var bara vägen in. Hjälp! Hej hopp! Varför bor han här för? Det är jättedumt ställe att vara på. Det tycker jag. Och han, jag måste säga däremot, han måste slösa väldigt mycket vatten för att hålla igång de här blommorna. Hans alltså, vattenräkning, den är ju katastrof. Inte bra. Very bad. Oh. Katastrof. Let's go. Oh, wondrous idol. Men det är lugnt. Min pappa jobbar som väderleksrapportör så att jag får vatten gratis. Ja visst, så är det bara. Ja, men du, det här bygger du sig. Vi tar en bana här nu, det kommer bli spännande. Bästast. Oh, play online. Oh, item. Ja, oh, det är en searchbana. Aha. Ska vi se om vi hittar alla searcher här nu då. Nu ska vi hitta. Bump, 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 bump. Smart. Mm, ibland. Ibland så. Ibland så. Jag vill ha elefant. Du vill ha elefant. Jag vill ha elefanten. Okej. Okay. Jag som vill ha elefanten. Jag som är bubblan. Tar den här då. Jag misstänker att du ska på paja den här väggen då. Men då ska man ner och sådär kanske. Hur kommer man dit ner? Kan du inte bonka här kanske? Nej. Hur kommer man ner? Jag vet inte. Han, det kanske man kanske hittar någon som skickar upp den här, tänker jag. Eller? Eller vänta, om man tar den här, kan man skjuta igenom och så flyr den upp kanske? Nej, det tror jag inte. Det känns inte någonting. Ja, det kanske funkar. Nej. Kan man ta, kan man, alltså om man tar bara hatten, kan man åka igenom? Sådär, om du åker. Nej, det nej. Nej, men då måste det vara någonting annat. Nej, men det kanske är så här. Let's go! Very smart boy! Nej. Mm. Nu är det ingenting som bara... Nej, vänta, här. Oh. Jag tror det är uppe. Nej, jag är rädd. Matta, du ska bubbla den där. De ska bubblas. Ja, du måste hitta bubbelkraften. Vi har ingen bubbla här. Jag tror att de ska bubblas. Du måste hitta bubbelkraften. Du måste... Jaha. Du får hämta. Mario. Där. Bubble. Bum. Nej men snälla rara, kan jag bara komma upp där? Nej! Det förlorar min kraft! Men herregud. Kan det vara på grund av den förstås? Så kan det vara. My bad. Ska jag också ta bubbelkraften? Ja, man vet ju aldrig. Nej, det går bra. Vänta, innan vi går upp, kan vi bara... skicka den vidare hit. Okej. Okay. Ja, det är här inne också. Det är någonting här. Man kan skjuta den kanske ska... Men vi går på den här uppe först. Men vi kan skjuta den hitåt också som du gjorde mot väggen. Yes! Nej. Tog den. bra.
Ska vi gå och hämta Pelefantos här? Här är det. Ja. Då måste vi hämta Pelefantos och skjuta den hit också. Nej, men jag gjorde det. Gjorde du det? Ja. Mm. Men om du tar borrhatten. Borrhatten? Borrhatten är den du ska använda oss av. Och så hoppar du där. Nähä. Men vad tusan? Ja, oh, nej, men det vinner jag kan göra det här uppe. För den här går vi upp mot väggen och så är det som samma öppet där liksom. Kolla nu. Kolla nu. Nej. Varför kan jag inte... Jo. Ah! Det var skärmen som ska följa med dig. Jaha. Förbaskade single player mode. Ska alltid vara så här. Hörrni, det här var ju roligt. Mer roligt. Wonder kommer det bli och mer wonderful blir det. Ja. Men vi har fått den här episoden här. Glöm inte bort att lämna like, kommentera och prenumerera så ses vi i nästa avsnitt. Det gör vi! Det gör vi! Då borrar vi vidare. Oh. Nästa gång, Anne. Det är jag som är Borbor. Borbor, hej då!